I programserien Stängda dörrar öppnar vi dörrar som vi i vanliga fall inte får komma in i. Det finns ett rykte att här på Eriksberg på Hisingen i Göteborg finns en hemlig tunnel som går under marken. Frågan är bara, var är ingången till tunneln och finns den på riktigt? Have you heard about the secret tunnel here in Gothenburg? No. Never? No. Do you believe in secret tunnels? No. Du, det gäller en hemlig tunnel. Ja, jag vet inget om det. Du vet inget om den hemliga tunneln? Nej. Den ska ligga här på Eriksberg någonstans. Ja, har du? Ja. Du har inte hört något? Nej, inte någonting. Nej. Har du hört något om en tunnel som ska finnas här på Eriksberg? Tunnel? Tunnel? Var ska den gå in någonstans? Ja, hemlig tunnel under marken här. Nej, det är inget om. Du vet inget om det? Nej. Ursäkta mig. Får vi bara fråga dig. Vet du om det finns någon typ av hemlig tunnel här någonstans? Ska det finnas tunnlar här? En hemlig tunnel? Ja, ska det hemlig? Ja, enligt uppgiften. Ja, okej. Vet du något om detta? Ja, vi har ju någon tunnel här, men om den är hemlig, det vet jag inte. Vet du var man går in i den här tunneln? Eller? Ja, den har vi i tunneln här. Har vi full kontroll på här från pumphuset här på Kvarnpiren. Det har vi. Alltså, skulle man kunna få gå ner och kolla lite där? Ja, det får vi göra i så fall. Och den här luckan har inte varit öppnad på hur länge som helst egentligen kan man säga, va? Ja, vi öppnar den varje dag. Ja, nu, det är inte varje dag man öppnar den här luckan. Nej, alltså, utan det är rätt så sällan. Och nu är det en historisk händelse då när vi tar upp den. Den är ganska tung, är den bra? Och det knakar lite gångjärn med. Där känner man att den har inte varit öppen på länge. Och här nere har då inte heller någon människa varit, Tommy, va? På länge. Jo, det är vi allt. Tommy som alltså har gaismugg samtidigt som man dricker kaffe, vilket är helt fantastiskt. Det är ingen fara, eller? Nej då. Nej. Makrillarna, står sig i alla väder. Det passar bra med att jobba han i fiskaffär, vet du, och så hejar han på makrillarna. Vet vi hur lång den här tunneln är? Ja, den är 140 meter upp till, så går den ju in under Juvelkvarnen då. Hur var tanken det här? Den skulle användas för att pumpa spannmål då. Hur skulle man pumpa in det? Ja, man skulle nog blåsa det i stora rör, tror jag. Okay. Jag vet inte. Det såg så ut. Nu närmar vi oss ju kvarnen här, så nu är vi inne under Juvelkvarnen. Och tittar man in och lyser in här så ser man att det går en trappa upp där. Just nu så är vi här nere under marken och brötar omkring. Men bara så du vet det, så kostar den här tunneln alltså 25 miljoner kronor att bygga och har aldrig använts. Nu har Tommy den som lagerlokal. Det kan man säga är en av Göteborgs dyraste förråd. Jag tänkte vi ska försöka kolla hur lång han är med sen också. Alltså ljudmässigt. Så om jag går bort så kollar vi ifall du hör mig. Så du håller i micken här, vet du. Ja, du hörs jättebra. Guys! Heja, guys! Ja, du hör mig? Vi hör dig jättebra. Jag hör dig också. Ja, det var väl det. Här står vi just nu på tunneln, den mystiska tunneln. Vi gick in där nere hos Tommy på Svanen. I nästa program, då ska vi kolla in sjömanshustrun. Får man komma in hos denna mystiska kvinna?